Jag heter Sofie Lassfolk och jag är VD för vårt UF-företag Minisop UF som jag har tillsammans med Ida Mangfolk som fungerar som vår ekonomichef och Adeline Snickar som fungerar som vår marknadsföringschef och produktionschef. Vi är alla tre 15 år gamla och vi kommer från Lappfjärd. Vi producerar små engångstvålar som är både billiga och behändiga att ha i alla situationer. Vi har olika dofter och olika färger och burken kan man använda till någon annan efter att tvålarna är slut. Idén bakom vår produkt kom till eftersom vi ville göra någonting lämpligt under denna pandemi, men även för alla olika åldrar och människor runt om i världen. Coronaviruset så är ett fettlösligt virus, vilket då gör att handtvättning med tvål och vatten är mycket mer effektivt än handsprit. Och handtvättning är en av de viktigaste åtgärderna vi kan ta för att förhindra smittspridning av alla sorters sjukdomar och virus. Nyttan med vår produkt är att du ska kunna ha med dig en liten burk med flera små tvålar i fickan eller i väskan och ha med dig dem överallt. Hittills har vi haft många försäljningstillfällen, bland annat på torget, i Kristinestad, på Sunnesannes shop i Lappfjärd och på skolan. Och vi har producerat produkter på rullande band sedan november. Och hittills är vi jättenöjda med vad vi har åstadkommit fast det har varit ett lite speciellt år. Och nu snart så är det en semifinal, 11:e i andra. Och vi hoppas såklart på en finalplats. Tack.